Ett populärt värderingsmått när det gäller aktier är PE-talet, och PE-talen just nu för väldigt många bolag är väldigt låga. PE-talet är alltså hur bolagets vinst värderas i aktiepriset. Det ser väl trevligt ut när man kan köpa stora, fina svenska kvalitetsbolag för ett PE-tal på 7-8. Absolut. Det är väldigt trevligt om man känner en övertygelse om att det faktiskt är PE-7-8. Och jag tror att det är där just nu man måste fundera lite grann över säkerheten i E-et. Det var inne också lite på tidigare. När osäkerheten är jättestor så vet vi faktiskt inte riktigt vad det här E-et, det vill säga vad vinsterna kommer att vara under närmsta 12-månadersperioden som är normala vi tittar på när vi tittar på PE-tal. Men Volvo meddelade idag att deras orderingång ser fin ut. Scania sa också att de ser ingen förändring jämfört med det de sa i andra kvartal. Precis. Håller vinstestimaten, då är det riktigt billigt. Då är det fint läge. Då är det absolut fint läge. Men som sagt, jag tror att man måste titta på säkerheten i det här E-et. Och idag kanske man hellre väljer någonting, inte bara leta där, utan där man kan känna en viss trygghet i vinsterna framöver, där det inte är så stor osäkerhet, där det inte är så beroende av kanske politiska beslut och den allmänna konjunkturen. För det är ett extremt osäkert läge. Det är liksom inte tiden att vara jättemodig. Det är inte tiden att absolut nu, om vi får en riktig urladdning i Europa här, om det kraschar, om euron kraschar, då det kommer bli enorm osäkerhet. Då blir det säkert ett fint läge. Då kanske till och med Ragnhild köper lite. Jo, men jag säger det. Jag har köpt massor i juli och augusti. För de föll och blev billiga. Så att det var en del av de svenska bolagen som jag hade som föll med 30%. Ja. Och som då jag köper tillbaka. Så jag är inte någon permaberas, utan jag är helt enkelt bara en realist. Så när jag har ju köpt tillbaka. Så därför ser du. Klokt. Ja. Men här har vi ju, om vi återkopplar till makrokillarna, så ser vi ju den här... den här fruktansvärt svåra omvärldsbilden. Och så har vi lilla Sverige och de svenska bolagen som då förvisso är väldigt exportinriktade. Mm. Och då är vi tillbaka i makrobilden. Och kommer det att smitta de svenska bolagen? Det vill säga, kommer vinsterna att falla? Kommer ETPE att falla så att värderingarna slår sönder? Nu ser Sverige, som sagt, är ju väldigt exportberoende, och 70-75% av exporten går till Europa, och så har ju också den andra deriverade, så att säga, mottagarna svenska varor som då kan vara indirekt Kina eller Kina, Indien och andra BRIC-länder. Men och det är klart att det hjälper bra om de växer. Men vi ser att det faktiskt nu senast idag så blev det ytterligare åtstramning eller går på för kinesiska banker. Så man försöker ju dämpa tillväxten därför man har en hög inflation. Och så ser du hur indiska centralbankerna har höjt räntan nu, inte hur många gånger på det här sista året. Och det är klart att vi måste ju sälja till någon. Någon måste ju köpa det här vi säljer. Så man måste ju också följa med, inte bara på vad USA gör, för där kan ju tillväxten bli ganska moderat, milt sagt. Och kanske vi är inne i recession redan nu. Men, och där har man ju fördelen, där kan man ju också höja skatterna, så du kan ju hjälpa till på tillväxten. Men följ med på vad händer också i Asien. Inte tro att Kina och Indien kan rädda oss, därför att det är några tecken där också. Och det slår ut på intjäning för svenska företag. Och det lär det göra, menar du, eller? Det ligger också, som jag tycker, det finns ju många svenska storföretag som är väldrivna och har bra balanser och bra avkastning, alltså utdelningsavkastning och så vidare, som vi också tycker är intressant att köpa. Så att det finns ju definitivt en del av dem. Man ska ha lite buffer och så säga så att det är nog inte P7, det kanske är P11-12. Men det är okej. Men det är okej. Verkstadsindustrin, man, vad tycker du om den? Men lite grann, jag kan bara backa tillbaka till lite grann det här kring Kina och Indien och så vidare. Egentligen, vi har ju faktiskt sett att de sista räntebesluten har ju faktiskt egentligen varit där vi har haft väntade räntehöjningar. Har det inte blivit räntehöjningar? Så jag tror att vi kommer till den här punkten på de här tillväxtmarknaderna där man faktiskt... Man har haft ett väldigt starkt, lidit av ett starkt inflationstryck.
som hänger ihop med en hög tillväxt, men också drivet av tillgångspriser som har stigit kraftigt, varpå centralbankerna här har behövt höja räntan och gjort det under en ganska lång period. Det här, jag tror att det här avstannar. Kina är en speciell historia, men det är också en speciell tillväxt. Jag tror bara som en parallell där att vi ska inte glömma det här. För idag så matas alla. Vi matas med orosnyheter. För ett år sedan, då var ju egentligen tillväxtmarknaderna svaret på allt och resten av världen var rätt så okej ändå någonstans. För skuldsatt absolut, men som sagt, då fokuserade vi mycket på de positiva bitarna. Idag är det lite, vi blir lite enögda ofta på marknaden, inte minst ur ett medialt perspektiv. Att nu pratar vi ju extremt mycket om allt det som ligger i den negativa vågskålen. I den positiva vågskålen är jag i alla fall tämligen övertygad om att vi har en fortsatt hög och ganska stabil tillväxt i länder som Kina, Indien, Brasilien, alltså Latinamerika. De marknaderna kommer att fortsätta ge stöd till världstillväxten. De här kommer att vara fortsatt stödjande för verkstadsbolagen. Jag tycker ju att antagligen är det så att det är bra köplägen i verkstadssektorn, men jag föredrar annat just nu, därför på kort sikt tycker jag att osäkerheten är lite för stor. Osäkerheten är estimaten. Återigen tillbaka till vinsterna. Den är ganska stor och oro föder oro. Det är det som är lite obehagligt just nu, att när vi träffar VD:ar och finanschefer på bolagen, de läser ju också tidningarna. De tänker ju också i de här termerna att ja, men vad 17 kommer att hända? Vad händer med oss om jorden kollapsar? Och vad händer runt om i världen? Hur ska vi parera? Ja, men ska vi göra den här stora investeringen nu eller ska vi vänta? Jag tror det är ganska givet att vi väntar lite med investeringen. Vi håller ner lite. Plus att detsamma är för att säga egentligen för konsumenter. När man läser om det här, man ser att börsen faller, det är skakigt, bostadspriser lite skakigt. Vi väntar lite. Och det är det vi liksom, hela världen är på sån här vänteläge just nu. Och vi vet inte riktigt när vi kommer ur det här. När vi kommer komma till kvartalsrapporterna för tredje kvartalet, så kommer de antagligen att se ganska bra ut fortsatt. Orderingång kanske tror jag kommer dämpas lite av de här, inte minst psykologiska effekter, därför att man håller tillbaka lite. Och vad ska vd:arna säga? Vad ska bolagsledningarna säga? De vet ju inte mer än vad vi vet. De vet inte mer än vad jag, Ragnhild, Claes, Robban. Det är extremt osäkert. Och då får man liksom dra in klorna, vänta lite liksom på något vis. Och som sagt, i någon form av självuppfyllande oroscirkel. Ja, det är det. Ja, det tycker jag. Mm. Det är verkligen en orosspiral som styr just nu. Man väntar lite, för vi vet inte vad vi egentligen kommer att få för tillväxt nästa år och hur det här kommer att påverka enskilda bolags vinster. Då tycker jag att man kan gå in i lite mer stabila sektorer. Okej, Ragnhild. Det som förvånar mig lite grann när man ser på hur många säger att oj, marknaden föll helt plötsligt, var konstigt. Alltså, vi har ju vetat om de här skulderna. Det har ju varit stått svart på vitt sedan 2005 i princip, eller 2006. Men det är bara frågan om vill man se det. Och redan när vi var inne i finanskrisen 2008 så kunde man läsa överallt hur mycket skulder det fanns i Europa också. Det var ingen hemlighet hur mycket bankerna var skyldiga varandra. Många av er säkert sett en sån här, ett schema där det visade hur Frankrike var skyldig Italien, Italien var skyldig Tyskland, Tyskland var skyldig Spanien, Spanien var skyldig Tyskland, så gick pilen tvärs om det var miljarder av pengar som alla var skyldiga varandra, banker och länder och så vidare. Och därför tycker jag att varför brydde man sig inte om det? Varför tog man och negligerade det och bara tittade på att den här injektionen vi fick av centralbankerna i 2009 att det skulle lösa problemen. Vi har bara flyttat skulderna från privata händer till statliga händer. Men det har aldrig varit någon hemlighet. Men det handlar ju lite om att man tar ju till sig olika problem i olika tider på något sätt. Som sagt att problemen har funnits. Men du kunde investera 09 och fått en fantastisk avkastning om du investerade på börsen. Därför att vi visste ju fortfarande att problemen inte var lösta. Men vi får ändå en propp ur, helt plötsligt öka riskviljan. Och då är det ju så att säga, ska du vara riktigt med liksom, och hitta avkastningen, då gäller det ju att vara med där och inse vi ska inte ta itu med problemet just då. Det kommer, om du har haft börs, om du faller, din portfölj faller med 50%, kom ihåg att du måste ju dem upp 100%. Absolut. Och det som då hände i 2008, och där många tappade faktiskt 40-50%, sen i och för sig tog de kanske tillbaka hälften av det. Men de är fortfarande inte tillbaka på vad de var på
på toppen i 2007. Nej, man får hoppas att man var duktig på att allokera pengar mellan tillgångslag. Man var en riktig vinnare. Mm. Finns det mycket pengar på sidlinjen nu då? Vi har ju pratat om alltså den här marknaden. Varför tog man inte fasta på oro, alltså på problemen redan 2005? Jo, därför att man vill ändå vara med på marknaden. Det är väl egentligen så enkelt det kan vara. Man vill vara med, men dansa lite nära utgången. Jag tror inte att vi kan förlita oss på sidlinjen faktiskt just nu. Nej, jag tror att sidlinjen är liksom, alltså, sidlinjen har klivit ner i risk. Och vad man kan vara lite orolig för är väl just det här. Jag tror att, förstår ni vad vi menar med sidlinjen? Alltså, ja, aktörer som damerna här egentligen inte äger aktier utan sitter med pengar på konto. Pengar som är redo att investeras i aktier och som skulle kunna påverka ett köptryck och stigande kurser. Det är sidlinjen vi pratar om. Men det är oftast också med en del lånade pengar. Och jag tror att det sitter inte där igen med annat. Det finns inte så mycket pengar på sidlinjen. Där finns pengar, så att säga, och det är ju att bolagens balanser är relativt bra och starka. Men de sitter och håller på det, för de ser att bankerna, de börjar nu igen, börjar vi få lite sån här stram likviditet mellan banker. De lånar inte ut och de blir rädda för den banken. Och då sitter bolagen och gud, de vill inte heller göra det. Då sitter alla bara håller på pengarna. Ja. Och det är eventuellt de gör, delar ut pengarna till sina aktieägare eller köper tillbaka egna aktier. Och sen är det ju många fondalesägare som har varit bara långa aktier och nu bränt sig liksom gång på gång på gång på börsen. Tar ut ur fonder och kanske börjat se på omallokera till alternativa investeringar. Bland annat hedgefonder med räntefonder och så vidare. Mm. För att man orkar inte med volatiliteten. Nej, men om vi tittar på de superlåga räntor vi har, alltså upptrissade obligationsnivåer. Där finns uppenbarligen massor av pengar som har köpt obligationer. Det måste man inte köpa aktier för, alltså, är man en kapitalförvaltare och har mycket pengar att placera och är tvungen att placera, då måste man ju hitta en avkastning, och det är börsen nästa, så att säga. Men det är fortfarande så lite tillbaka till just det här med volatiliteten. Jag tror att, alltså, den volatilitet vi har sett har kanske skrämt mig, oss alla en aning, just i storlek. Och problemet är att den också skrämmer större investerare, pensionsstiftelser, AP-fonder, andra aktörer som har stora åtaganden någonstans, som ska placera pengar, men de har också en skuldsida. Skuldsidan mår inte bra av att räntorna faller, vilket de gör. Tillgångssidan i det investerade kapitalet mår inte bra av att aktierna faller. Någonstans i det här, ja, man måste hitta avkastning, men man inser att ett problem är just när vi får så stora rörelser. Det blir så hög risk i aktiemarknaden. Jag tror att vi måste konsolidera lite. Vi måste komma ner lite innan man tar steget. Jag tror man letar investeringar i som känns lite så där, lite bättre än så att säga, statspapper. För det känns ju verkligen inte bra. Det känns inte kul att investera i överskuldsatta stater till extremt låg ränta. Men att kanske investera i kreditobligationer, företagens lånesida så att säga istället. Företagsobligationer, ett sätt att ta lite mer risk, hitta fastigheter där som man tycker, ja, men det kommer att ge lite, det kanske ger 5%, det kanske är lite okej under en period. Man kanske inte ska förvänta sig 20-30-40%, utan man nöjer sig med lite mer, och då tror jag man letar där, vilket man också kan göra på börsen i enskilda bolag. Jag tänkte just, där kom det på slutet. Jag tänkte just när du stod där och så tänkte jag, ja, vi skippar väl börsen då? Nej, men det tycker jag absolut inte. Det tycker jag inte. Jag har en lista som jag printade som jag tänkte, åh, alla kan läsa. Det är en jättelång lista. Är det köpvärda bolag på den listan? Ja, precis. Nej, det är direktavkastningar och alla de här bolagen. Direktav. Jag tror det är utdelning i förhållande till kursen. Det är ungefär som ränta på en aktie.